Ja, välkomna ska ni vara till Globala torget på bokmässan i Göteborg. Den viktigaste delen av hela bokmässan tycker vi. 40 organisationer som arbetar allesammans för att göra världen en smula bättre. Det är ett arrangemang som samordnas av Olof Palmes internationella center. Demokrati är tema för årets bokmässa. Och här på Globala torget så är det den globala demokratin, de globala mänskliga rättigheterna och levnadsvillkoren som vi synar. Och den här hösten så har ju våra tankar hela tiden gått till Afghanistan och det som händer där. Och en organisation som har hamnat i blickfånget som kanske aldrig tidigare är Svenska Afghanistankommittén, som är en viktig aktör på plats i Afghanistan. Och de ska nu genomföra sitt seminarium, och det samtalet leds av Johanna Palmström, reporter på Svenska Dagbladet. Så varsågod Johanna, ordet är ditt. Tack så mycket. Då ska vi alltså de närmaste 45 minuterna prata om situationen i Afghanistan under rubriken "Talibanerna har tagit makten. Afghanistan går en osäker framtid till mötes." Afghanistan är ett land som har varit i konflikt och krig i mer än 40 år. Sovjetunionens ockupation som inleddes 1979 följdes av inbördeskrig tills talibanerna tog över 1996. Och 2001, efter terrorattackerna i USA den 11 september, så störtades talibanerna av en USA-ledd invasion. Och nu då, för att göra en väldigt lång historia kort, så har USA och NATO lämnat landet och talibanerna har återtagit makten. Arrangör till det här seminariet är, precis som vi hörde, Svenska Afghanistan-kommittén. Och jag som har fått äran att leda det, jag heter Johanna Palmström och jag är journalist. Med oss för att diskutera vad som händer i Afghanistan nu och framöver, vad som kan hända, hur framtiden ser ut för befolkningen, så finns här Chiara Ruffa. Välkommen, docent, universitetslektor i krigsvetenskap på Försvarshögskolan. Och bredvid mig Andreas Stefansson, Svenska Afghanistanskommitténs generalsekreterare. Och med på skärm så finns Therese Christiansson, journalist och utrikeskorrespondent på TV4. Och nu hoppas jag att du hör oss ordentligt, Therese. Vad bra. Ni som följer seminariet digitalt, ni får gärna ställa frågor i chatten. Och så finns det medarbetare från Svenska Afghanistankommittén som besvarar dem. Där i alla fall försöker besvara dem. Jag tänkte vända mig till dig, Andreas Stefansson, och bara kort berätta vad Svenska Afghanistankommittén är, ifall det är någon som inte känner till det. Vi är en stor folkrörelse i Sverige på cirka 3000 medlemmar som en gång i tiden drog igång en kampanj för att reagera mot Sovjets intåg i Afghanistan. Så den hette Sovjet ut ur Afghanistan-kampanjen. Sen har vi utvecklats till att bli en stor utvecklingsaktör i Afghanistan med idag cirka 6000 medarbetare. Vi jobbar för rätten till hälsovård, utbildning, deltagande och försörjning. Och det är, vi jobbar i hälften av landet. Driver skolor, kliniker, sjukhus, har landsbygdsutvecklingsprojekt och så vidare. Mm. Tack. Då ska jag vända mig till dig, Therese Christiansson. Du var nyligen i Afghanistan. Kan du berätta om dina upplevelser, var i landet du var och hur du märkte att talibanerna är tillbaka? Ja, när jag skulle åka till Afghanistan ändå, därför, eftersom vi visste ju att USA skulle gå ur och sådär, men hade inte under sommaren eller framförallt inte under våren när vi planerade resan tänkt att talibanerna skulle ta kontroll så här snabbt över Kabul, åtminstone precis som alla andra. Och mitt flyg var det första som ställdes in när talibanerna tog Kabul. Så jag var ganska så förkrossad av att de inte kunde vara på plats och rapportera om detta. Men försökte hitta en annan väg. Och jag och en kollega till mig som är från Frankrike, Sandra, vi tog oss in via gränsen med Pakistan. Och åkte då från Torham, som man kallar den. Och så åkte vi då bil till Kabul. Det är totalt en 10 timmars resa. Och vi visste ju inte riktigt vad som väntade oss. Dels vid gränsen. Dels väldigt förvånande att Pakistan tillät oss att passera. Det har inte skett på väldigt, väldigt lång tid. Vilket ju säger förstås en hel del om de politiska stämningarna mellan de två länderna. Och sen också visste vi ju såklart inte alls hur talibanerna skulle agera när vi kom in med våra visum som vi hade sedan tidigare och så vidare. Men det var ju så otroligt tidigt när jag då kom in, så att det var inte någon som kollade pass eller så på den afghanska sidan. Så vi åkte in, och sen så när man kom in i Kabul, där man
där man ju så oerhört starkt närvaro av talibanerna. Så det gick ju liksom inte att på något vis missta sig på vem det var som var i kontroll, utan de åker ju runt överallt och står och vaktar de platser som tidigare har vaktats av afghansk militär, polis eller då internationella styrkor. Och så det var ju såklart en enorm skillnad. Och sen så var det ju känslan. Det var ju när jag var där så var det fortfarande mycket väntan på att saker ska börja implementeras. Väldigt rädd ängslan från en del. Många gömde sig, var rädda för att prata, gick inte till jobbet, såg hot i precis allting. Medan då givetvis andra var ganska lättade över att alla militära pansarvagnar och så vidare var borta. Att man helt plötsligt en väg som brukar ta kanske 1,5 timme att åka i Kabul tog liksom en kvart för att allt sånt var borta. Fanns det en del lättnad. Men det som var konstant bland alla, oavsett vilken sida man är, var ju oron för den ekonomiska framtiden och hur omvärlden ställer sig. Hur yttrade sig den oron? Alltså, folk hade ju panik då, man fick inte ut sina löner. Så det stod ju liksom hur mycket folk som helst, liksom i hela kvarteret köade folk för att vara en av de en eller två som ropades upp från banken för att då komma ut och få ut några $100 som man kunde få. Men det var ju extremt få som lyckades med detta. Och där var ju, det blev ibland liksom tumult och det var ju talibaner som försökte hålla ordning på detta så man liksom piskade folk där för att det inte skulle bli slagsmål. Men det var kaotiskt alltså och där såg man verkligen paniken. Och sen träffade också folk som jobbar i inne på skolor och så och de sa vi har inte fått lön. Vi kommer inte att jobba gratis utan då slutar vi ju komma hit. Just nu så avvaktar vi men till slut så stannar vi hemma. Mm. Hur länge stannade du på den här resan i Afghanistan? Jag stannade bara 8 dagar. Och den stora anledningen till det var faktiskt att vi inte visste om gränserna skulle stänga. Så då var det dagen eller efter 2 dagar efter att jag åkte ut via Pakistan då, så stängdes den gränsen också. Mm. På grund av det. Men jag hoppas att kunna åka in om några veckor igen och fortsätta rapportera när saker har liksom blivit lite tydligare. Ja, men för det var det jag tänkte fråga. Det här var ju en kort tid, 8 dagar, men hann du märka några som helst förändringar i attityderna eller förväntningarna kring det nya styret? Ja, man märkte ju, förutom då liksom rädslan, att folk redan innan det fanns regler började anpassa sig till så som det var 1996-2001 och liksom man började måla över bilder, alltså innan även reglerna hade kommit. Men sen så det man märkte exempelvis på skolorna, där hade ju då talibanerna varit och barnen hade fått citera Koranen och liksom blivit kontrollerade att de gjorde detta på ett korrekt sätt. Och de hade ju liksom besökt alla sådana institutioner, även sjukhuset som jag var besökt i Vardak, som Svenska Afghanistankommittén driver sedan många år. Även där hade de ju varit och kontrollerat situationen. Så att tidigt gjorde de det. Och detta sa de ju själva, att de kunde göra det så snabbt. Det handlar ju om att de har haft ett parallellsystem i många år. Alltså det här, de har ju tagit kontroll över Kabul nu, men det är klart att de har haft stark närvaro eller till och med kontroll i många områden tidigare och har haft ett parallellsamhälle där. Så att de kunde ju bara ganska snabbt ta över det på det sättet. Mm. Precis som du nämnde så rapporterades det ju om hur det blev mycket färre kvinnor på gatorna och bilder målades över och sådär. Och vi ska återkomma till kvinnors situation lite senare, men bara lite kort, hur såg det ut i gatubilden när du var där och kan du berätta om någon av de kvinnor du mötte, hur de såg på framtiden? Mm. Ja, när vi körde igenom landet ifrån Pakistans sida då, så såg jag en enda kvinna som var ute och handlade i Jalalabad, en stad då i östra Afghanistan. Och det var ju faktiskt väldigt, väldigt, för det har ju aldrig varit ett kvinnornas land, det ska man ju verkligen komma ihåg. Det var 2 kvinnor tidigare också och alla har alltid varit, eller många var täckta framförallt ute på landsbygden. Men den här gången var det extremt. Inne i Kabul såg man lite mer. Sen får jag väl säga att efter att USA hade lämnat med sin sista soldat, så började man se fler kvinnor ute på stan, även enstaka som gick för sig själv, men många gick ju två och två eller med en man, trots igen då att inte detta hade blivit någon slags regel när jag var där, så gjorde man detta av försiktighetsskäl. Men det syns en del kvinnor, klart att det är väldigt många kvinnor som är försörjare, så de som jag pratade med, de förklarade att vi kan inte sluta att gå ut för att det finns ingen annan som försörjer familjen då. Men som vanligt så träffar man kvinnor av
som har olika åsikter, det går inte att säga. Men det var en del kvinnor till exempel som ute och protesterar, som vägrar vara tysta och som liksom vill ha en dialog, se till att man kan liksom diskutera sig fram eller protestera sig fram till rättigheter, medan andra inte vill annat än lämna och bara fråga, kan du ta med mig, kan du ta med mig. Kvinnor som minns hur det var 96-2001 och som ju verkligen inte vill uppleva detta igen. Så att det går inte egentligen att ge en bild. Nej. Andreas Stefansson, vad är din bild av situationen i Afghanistan just nu? En och en halv månad har det gått ungefär sedan talibanerna intog Kabul. Ja, den här oron som Therese då också beskriver, alltså det är ju den som hela tiden uttrycks av de som jag är i kontakt med nästan dagligen. Det som en del säger som minns 2001 och förändringen som skedde där är att det är en slags déjà vu, fast omvänd. Och det upplevde jag också i viss utsträckning. Jag jobbade i Afghanistan då, 2021. Att då väcktes ju så mycket hopp och eufori. Och nu är det precis dess motsats. Total förtvivlan, oro. Jag är ju nyfiken på vad ser man här och nu av den nya samhällsregleringen som talibanerna eventuellt försöker åstadkomma. Men det mina kollegor och vänner uttrycker när jag pratar med dem är att de förmår inte ens riktigt analysera det, för de är så upptagna av det akuta här och nu, den ekonomiska krisen som Therese pratade om. Man har inte tillgång till kontanter, många har blivit arbetslösa, man ser samhällsservice stängas ner. Vi har ju varnat för en samhällskollaps som kommer av ett strypt bistånd och isolerat land, och det pågår just nu. Alltså inom hälsovården så tror vi nu att bara 10-15% av landets klinik och sjukhus är öppna. Resten har redan stängts ner. Vi kommer att återkomma till den ekonomiska situationen. Jag tänkte bara nu inledningsvis, Svenska Afghanistankommittén har ju ungefär 6 000 anställda i landet. Vad vet du om hur situationen är för dem nu? Ja, alltså tack och lov så är vi som aktör erkänt sedan länge och är respekterade av alla parter, inklusive av talibanerna. Som Therese beskrev så har ju de haft starkt närvaro i stora delar av landet de senaste åren, och de känner till oss sedan 90-talet också. Så att vi har ju ingen hotbild mot oss som organisation, och vår personal har ingen hotbild mot sig för att de jobbar med oss. Men det är klart att många är ändå oroliga, framförallt de som kanske har varit mer på framkant vad gäller människorättsfrågor, som har varit mer uttrycksfulla på sociala medier och sådär. Kvinnor framförallt uttrycker en oro. Men vår verksamhet har vi lyckats hålla öppen i princip i alla sektorer som vi jobbar sedan några veckor tillbaks. Men sen har vi ju de här utmaningarna med just kontanter och likvider. Och det är ju någonting som har drabbat hela landet, vilket gör att vi slår ju över i viss utsträckning i vår verksamhet på low cost eller no cost production, som vi säger då. Att vi försöker upprätthålla det mest basala utan att behöva spendera så mycket pengar i väntan på att banksystem ska kunna öppna upp igen. Vi kommer den här närmaste 40 minuterna, eller vad vi har kvar nu då, liksom gå in på många olika delar av hur situationen ser ut. Så vi kommer inte hinna fördjupa oss överallt, men vi ska försöka ge en bild. Och då tänkte jag att vi skulle prata lite om just den militära närvaron och vad som har hänt nu när de internationella trupperna har lämnat. För det var ju då den 31 augusti som de sista amerikanska evakueringsplanen lämnade Afghanistan efter 20 års närvaro, militär närvaro. Kiara Ruffa, vad uppnåddes egentligen under de här två decennierna med internationella trupper i Afghanistan? Svår fråga. Missförstå mig inte. Vissa aspekter av operationen var faktiskt ganska bra. Vissa områden stabiliserades, levnadsförhållandena förbättrades i flera delar av landet, och också kvinnors liv förbättrades, så vi kunde se kvinnor i gatan. Men på ett sätt har internationella trupper lyckats att stabilisera vissa regioner för att skapa förutsättningar för förnyade levnadsvillkor. Men det finns en stor men, tänker jag. Tyvärr var de få bra sakerna som har uppnåtts i grunden jättekortlivade, relativa och i grunden hållbara. Så den multinationella NATO-operationen sedan början var baserad på en idé att stödja en begynnande afghansk stat, men som skulle ha konsoliderats. Så allt från taktiskt operativ strategisk nivå. Allt stod av den stabiliseringsmål och statskonsolideringsmål. Så ett första problem är att NATO-insatsen var i grunden bortkopplad från vad lokalbefolkningen behövde och ville.
at least in some parts of the country. So, och i Afghanistan det finns flera verkligheter, tänker jag. Också när situationen blev mer volatil i 2008-2009, tänker jag, en stor del av militära insatsen blev fokuserade till force protection av militära insatser. Så det betyder att det var en stor navelblicksövning. Så militära trupper, västentrupper, gjorde saker för att skydda militära trupper. Så det var en stor del av problemet. De var detached from what was really happening. Var det du tänkte på när du sa att trupperna inte kunde hjälpa befolkningen med deras behov, utan att man då snarare såg till att skydda den militära insatsen? Så jag tänkte att de, och när jag säger de, det är inte rätt, för det fanns flera olika approacher. There were many different approaches to this. Sorry, I'm gonna switch to English if that's okay. So I think it was really about not fully understanding the needs of a lot of the Afghans, and also really having to rely on a list of needs and objectives that were given from the top, and they were always, very often very detached from what the Afghans really needed, and that also led to a huge clash with several humanitarian organizations in the country. So that was a big part of it. Jag kommer ihåg när jag en gång jag träffade en fransk kvinna, en överste till NATO-bas i Kabul, och hon frågade till mig: varför har du en hijab? Varför har du det? Och jag sagde: well, när du är i Kabul, du måste ha det. Så hon hade aldrig varit ute. Hon hade aldrig varit ute i militärbas. Den största problem av militära operationen, och också vi NATO-operation mest tänkte aldrig att tänka igen: varför är vi här? Vad gör vi här? Det var ganska en stabiliseringsoperation till den blev en military assistance operation. Så det är en stor del av problemet, tänker jag. Och nu då, så här i efterhand, hur såg förutsättningarna ut för det här uppdraget, skulle du säga? Vi kan lära en par saker här. Jag tänker, en sak är att vi kan inte tänka att en stabiliseringsoperation är som en fredsoperation. Och jag tänker en engagemang från flera länder, från FN till exempel, hade varit mycket bättre för att stabilisera Afghanistan. En mer inklusiv operation. Forskning visade att en mer inklusiv operation med en fredsoperation mål, inte en stabilisering, en statsstabilisering mål, kan göra skillnad och hjälpa att bygga en hållbar fred faktiskt. Mm. Jag tänkte också fråga hur det har påverkat biståndet utifrån ditt perspektiv som forskare. Hur har biståndet påverkats av den här militära närvaron de här åren? För militära själv, eller? Ja, eller i allmänhet. Både, det är intressant, både militärerna och hur du ser det utanför. Ja, så jag tänker flera militära organisationer i flera länder lärde sig att det fungerar inte att bygga en armé som är baserad på västern modellen. Vi har sett det jättebra när vi såg hur afghan armé var byggnade, så det fungerade inte så bra. Flera NATO-länder är på väg att kanske reflektera, jag hoppas att de är på väg att reflektera på vad händer, och att det fanns mycket, det var fel
från början i operationer, och också att de lärde inte på väg i 20 år. Nej. Andreas Stefansson, vad tänker du då, så här, hur påverkades biståndsarbetet av den här militära närvaron? Ja, påverkas i allra högsta grad. Jag tänker att det fanns många olyckliga sammanblandningar. Dels fanns ju sammanblandningen mellan det stabiliserande, fredsbevarande och kriget mot terror, alltså sammanblandningen inom militären. Och just den aggressiva terrorbekämpningen då, counterinsurgency och så vidare. Den närde ju ett motstånd också. Kriget mot terror har ju varit, det var något som uttryckte det nyligen, självförevigande, att den hela tiden också skapar nya fiender. Och så såg det ut i Afghanistan också. Så att liksom natträder, civila som hela tiden drabbas och så vidare. Även vår verksamhet drabbades av militär aggression, internationell militär aggression, och även av talibaner förstås. Det i sig underminerade förutsättningar att arbeta med stabilisering genom den andra, alltså ISAF-mandatet. Men sen också att militären försökte på något sätt inte bara bli navelskådande, som du sa, hur tryggar man sin egen säkerhet, men militären försökte också vinna befolkningens liksom gunst genom att också ge sig in i allt mer bistånd och prata om reconstruction. Och på tal om att inte veta liksom vilka målsättningar vi har. Ursprungligen då kanske jaga Al-Qaida, stabilisering, fredsbevarande. Så småningom ska de hålla på med bistånd, reconstruction. Och det var ju liksom, det biståndet var ju mångfald större än det civila. Så det underminerade någonstans förutsättningarna för civil uppbyggnad och för lokalbefolkningens tilltro till de civila insatserna. För att började ju se att allt på något sätt var sammanblandat. Och där var det jätteviktigt att sådana som oss och andra verkligen var tydliga med att inte vi ville ha den sammanblandningen. För utvecklingsinsatser bygger på att man bygger liksom förtroende, har en möjlighet till dialog utan att man misstros vad man har för avsikter. Och när landet befinner sig i krig så går det inte att ha utvecklingsinsatser med militärer med vapen in till sig, eller att de själva försöker genomföra sådana insatser. Så att jag tror att liksom hela den militära insatsen blev väldigt vag i termer av vad de skulle uppnå, vilka verktyg de skulle använda. Man började till och med pytsa ut pengar. Man kallade liksom det för ett vapensystem också. Money as a weapon system. Så pengar som gick liksom till krigsherrar som skulle genomföra utvecklingsprojekt. För man trodde att man skulle kunna vinna lojalitet till den internationella militären och vinna över miliser. Och egentligen så närde man bara gamla krigsherrar som redan hade förgripit sig på lokalbefolkningen. Så det är klart att lokalbefolkningens liksom tilltro till internationella närvaron blev allt svagare. Och då var vi ju tvungna att verkligen värna om vår opartiskhet och liksom förmåga att hålla distans från det där. Ja, lite kort bara, Kjärrofa. Jag börjar utveckla det lite grann från en taktisk nivå. Något som såg ut, du kunde se något som såg ut, det såg ut som en samma sak. Men det var en projekt från en militär NATO-trupper och en humanitarisk organisationprojekt. Så gott samma sak, men det var en total annan historia. Så huvudjobbet för den humanitariska var att göra den arbete. Men den militära hade det som en något som hade en annan mål, som var en militär taktisk mål. Så det var en stor problem som var jätteproblematiskt hela 20 året. Precis, det finns ju utvärderingar som just pekar på den utmaningen, att någonstans så var det ju faktiskt så att liksom, om man tittar på det samlade internationella närvaron, så var det någonstans väldigt underordnat just militära målsättningar, och det liksom skapade den här liksom utmaningen är att faktiskt åstadkomma utveckling som lokalbefolkningen kände ägarskap av och kunde liksom försvara och värna om. Så det blev de militära intressena som hamnade i fokus för de här insatserna? Jag skulle inte vilja påstå att svensk bistånd och andra biståndsaktörer drevs av de målsättningarna, men eftersom USA har haft så liksom varit så starkt tongivande. Jag tror den här senaste EBA-rapporten pratar just om också det där, att biståndsaktörer hade nog tjänat på att vara lite mer självständiga i att inte liksom run with the herd eller go with the herd, tror jag uttrycket var. Ja. Precis, expertgruppen för biståndsanalys som gömmer sig bakom den där förkortningen EBA. Då ska vi gå vidare och prata lite mer om just Afghanistans ekonomi och läget med biståndet nu. Och vi har ju hört ju både afghanska medborgare och omvärlden som är oroliga över vad den här regimen ska innebära. Jättekort, Andreas Stefansson, vill du bara som bakgrund säga någonting om den samhällsservice och rättigheter som
har växt fram för den afghanska befolkningen sedan 2001. Mm. Bara superkort. Ja. Nej, men det är ju fantastiska förändringar som har skett. Jag tar några liksom nedstick. Så inom utbildningssektorn så har vi gått på 20 år från bara några 100 000 barn, knappt några flickor, till idag cirka 7-8 miljoner barn, var 40% är flickor i skolan. Inom hälsovård så hade du några få procent av landet som faktiskt kunde tillgå hälsovård. Idag så, eller fram tills för några veckor sedan, så kunde majoriteten av befolkningen ha gångavstånd till närmsta klinik. Mödradödligheten har halverats på 20 år. Du har en utbyggd infrastruktur, media, mobilnät och så vidare. Kvinnor har kommit ut i arbetslivet, förvärvsarbeta. Så det är mycket som har hänt. Och mycket av det här har byggt på offentliga satsningar, offentliga institutioner, offentlig sektor. Nationella program som biståndsaktörer har finansierat. Mm. Och Sveriges utrikesminister har ju sagt apropå Sveriges bistånd att inte en spänn ska gå till talibanerna, och i nuläget så har då såväl Sida som Världsbanken stoppat utbetalningar till afghanska staten. Pengar som används till det som du var inne på, allt från infrastruktur till skolor. Och bland annat FN har ju varnat för det som ni var inne på, både Therese och Andreas, att Afghanistan står inför en ekonomisk kollaps. Andreas Stefansson, att de här pengarna uteblir, vad innebär det i praktiken? Är det just att de här verksamheterna inte kan utföra sitt jobb, eller vad är det som händer? Ja, precis. Alltså det är att väldigt mycket av det som är faktiskt de här stora förändringarna över 20 år riskerar att kollapsa eller håller på att kollapsa just nu. Jag tog utbildning och hälsovård som exempel. Du har jordbruksutveckling, infrastruktur, urbanutveckling och så vidare och så vidare. Gruvnäring. Det finns liksom 20-tal väldigt stora offentliga satsningar som internationella samfundet har finansierat, och allt det där är strypt just nu. Det betyder också att alltså säkerligen över 1 miljon människor från en dag till en annan går arbetslösa. Vilket innebär då, de är familjeförsörjare, så säkerligen 6-7 miljoner som redan nu har drabbats av att de inte har någon inkomst. Mm. Men all samhällsservice också då, alltså bara i grundskolan, 200 000 barn, 7 miljoner barn, 200 000 lärare som nu inte har någon finansiering för att driva skolan, för att betala lärarlön och så vidare. Så att det är en katastrof, och då ska vi inte glömma att landet befann sig redan för en månad sedan i oerhört skört läge. För du har haft klimatförändringarnas inverkan på Afghanistan, så du har haft väldigt intensiv torka och sen kraftiga översvämningar. Så gjort att jordbruket, de säger att senaste skörden så drabbades 40% av jordbruket slogs ut. Du har pandemins effekter som har gjort att ekonomin faktiskt krymper på grund av lockdowns och så vidare. Mm. Och sen har du konflikten som har tilltagit med allt fler internkonflikter. Så hela den här sköra situationen, så lägger man till då också ett strypt internationellt stöd från en natt till en annan och banksystem som stänger ner. Mm. Jag har sagt det tidigare, vi var rädda att talibanregimen, om de kom tillbaka, skulle ta tillbaka Afghanistan till 90-talet. Men detta är det mest effektiva som har hänt för att flytta tillbaka Afghanistan till det som rådde på 90-talet. Therese Kristiansson, du berättade ju att du under din resa till Afghanistan var på ett sjukhus där i Vardak som Svenska Afghanistan-kommittén driver. Hur gick tankarna där kring den här situationen man befann sig i? Jo, men där hade man ju, för första var ju väldigt många oroliga för sin lön. Alltså att man inte skulle få utbetalat sin lön. Och då berättade ju direktören där att man hade löst det några månader, men att man inte sen vet hur man ska fixa detta. Sen fanns det en oro, inte bara där utan även på andra organisationers platser, från de som ju är då, som Andreas var inne på tidigare, som tidigare varit kanske lite mer tydliga med att de är icke-talibanvänner. De är nu oroliga, för de förstår ju då att de här organisationerna måste på något vis samarbeta med taliban. Vad händer då med de personerna som tidigare har stått för något helt annat, stått liksom tydligt varit emot? Och det tänkte jag faktiskt skulle höra Andreas tänker där, om du har hört detta. För att det fanns en oro för att man inte skulle känna skydd längre då från organisationerna, och inte bara SAK utan flera andra. Att man inte vågar gå tillbaka till jobbet längre, därför att det enda sättet för många av oss att stanna kvar och lyckas bibehålla vård och så, det är då att ha ett tätt samarbete. Har du märkt detta, Andreas, och hur tänker ni kring detta? Rörande personer som har varit uttryckt kritik mot talibanerna och arbetat mot deras inflytande, är det frågan gäller? Det behöver inte vara att de har jobbat mot dem alltså inom organisationen, utan rent generellt inom familj och vänner pratat alltså om detta. Och så nu då
är oroliga för att talibanerna såklart får en stark inflytande överallt och att man då känner att, att man inte längre vågar gå till jobbet. Mm. Inte för att de är hotade på grund av sitt jobb, utan därför att man ju inser att, man måste, att det här samarbetet är oundvikligt helt enkelt. Mm. Finns det någon tanke kring hur man liksom ska prata med de här personerna? För de är ju såklart avgörande för att det ska hållas igång, utbildade kvinnorna, barnmorskor. Mm. Alltså jag tänker att... Ska jag försvara? Ja, självklart. Jag tänker att vår verksamhet har ju i många år redan befunnit sig i områden, inklusive Wardak, där talibanerna har haft väldigt stark närvaro. Och vi har ju behövt ha dialog, precis som lokalsamhället har haft dialog med talibanerna, än med oss förstås, liksom kontinuerligt. Så att jag hör inte så många som uttrycker just specifikt att återgå till den verksamhet vi redan så att säga, bedrivit i många år i talibankontrollerade områden. Att de upplever att det skulle vara mer hotfullt idag. Däremot är det ju många som är oroliga för när de nu konsoliderar sin makt, kommer de så småningom börja liksom, ge sig på de som har varit mer kontroversiella. Och liksom, det kan ju handla om lokalsamhället likväl ute i social media och så vidare. Men det är klart, det finns också en del av vår personal som har uttryckt oro över att de har behövt sätta hårt mot talibanerna i deras påtryckningar tidigare. Till exempel försök till beskattning eller försök att påverka hur vi rekryterar personal, försök till att påverka hur vår verksamhet ser ut. Och där finns det ju förstås en oro att nu när de då de facto har makten i landet kommer de här nu får det tuffare. Men vi gör ju allt vi kan för att se över också då specifikt, förutom värna om organisationens opartiskhet och förmåga att hålla verksamhet vid liv, så är det förstås så att vi ser över också de individer som känner eller som vi ser att de har en specifik hotbild och gör vårt yttersta då att säkra så att de kan vara i säkerhet. Mm. Ja. Du beskrev ju en väldigt allvarlig ekonomisk situation. Men jag måste ändå fråga hur alternativet ser ut, för det är ju lätt att tänka att om det skulle fortsätta betalas ut bistånd, att det skulle stötta talibanernas intressen snarare än befolkningens. Ja, det är ju ett oerhört svårt dilemma. Och just med hela den här liksom, hur mycket av det här kommer legitimera en ny regim innan omvärlden riktigt har hunnit bedöma hur ska vi förhålla oss till talibanerna. Alltså det är ett oerhört svårt och pressat läge just nu, för att den bedömningen kräver ju analys, kräver samordning internationellt och så vidare. Men samtidigt, för var dag som går så lider befolkningen något oerhört. Och de hålls ju någonstans gisslan nu i det här. Liksom. Och det är oerhört smärtsamt att se att liksom, vi känner ju till att det pågår en massa möten nu. Liksom, Världsbanken, Givarsamfundet, USA och så vidare. Men för var gång man förstår att ja, men det finns ytterligare en svårighet här som kräver ytterligare några veckors möten, så vet vi ju hur det drabbar civilbefolkningen i Afghanistan. Och de går mot vinter nu. De går mot vinter i en oerhört skört läge där många knappt ens klarar att leva för dagen. Och vintern är hård i Afghanistan. Många delar av landet blir igensnöad och så vidare. Så jag är oerhört rädd att vi går mot liksom massvält och stora flyktingströmmar och så vidare. Vad skulle du vilja se? Att det är Världsbanken som går in och tar en paus från det här? Eller vad skulle du vilja se? Alltså, jag vet att man ser över nu om det går att hitta snabbspår via till exempel FN-system och inte behöva pumpa in pengar via en statskassa. Nu är det ju så att talibanerna har kanske inte ens riktigt förmått ändå att liksom skapa kontroll över en statskassa, en fungerande administration. Jag vet ju också att Världsbanken ser över, kan man börja transferera på olika sätt in i Afghanistan till basal service utan att det för den skull gå in i statlig förvaltning. Men här är det också väldigt politiskt känsliga frågor, och just nu så är det fortfarande så, vad jag vet i alla fall, att USA har ju alltjämt en slags sanktionsregim, eller de har ju fryst liksom hela afghanska centralbankens valutareserv. IMF och Världsbanken kan inte sätta igång med några transfereringar. Man avvaktar och väntar lite på signaler från USA. Och detta pågår just nu, liksom, de här diskussionerna. Men som sagt, för var vecka som går så kommer vi närma en tiofalt större katastrof än den som gäller just nu. Jag ska bara komma in väldigt kort också på förutsättningarna för biståndsverksamhet. Du nämnde ju den här rapporten från expertgruppen från biståndsanalys som kom gällande det svenska biståndet, där stora delar fick mycket, mycket kritik. Exempelvis det som har gått via FN och Världsbanken. Men bara då för att liksom titta lite framåt, vad skulle du säga att ett framtida bistånd till Afghanistan, när det kan komma igång eller om det kan komma igång, vad behöver det bygga på för att bli effektivt?
Jag tror det finns ju många lärdomar och poänger i den rapporten med att förändring, framförallt om man pratar om samhällsförändring, förändring av normer, förändring av relationer, attityder och så vidare, förändring av makt, att det måste bygga väldigt mycket på en kontextuell förståelse och komma inifrån. Och det är rätt mycket så vi jobbar inom Afghanistan-kommittén. Ett antal andra biståndsaktörer jobbar också så, som är mer liksom förankrade i lokalsamhället. Sen tror jag att man måste fortsätta att värna om att rädda de här liksom stora framgångssagorna vad gäller människors tillgång till basal samhällsservice och bygga vidare på det. För det i sig har också en förändrande kraft i samhället på sikt vad gäller kvinnors möjlighet att delta, att få egen makt. Sen har vi ju förstås hela det här liksom pusslet just nu som måste läggas. Hur åstadkommer man en sånt bistånd? Mm. Men jag tror att en viktig aspekt är att det afghanska civilsamhället har vuxit fram. Människor, det är ett helt annat land idag. Det finns en helt annan befolkning idag än för 20 år sedan. Och det är väldigt hoppfullt. Faktiskt mitt i all den här misären så tänker jag, alla de här stora frågetecken, så tänker jag, det stora hoppet är att det är ett annat folk idag som värnar om det som har uppnåtts. Och finner vi möjlighet att fortsätta jobba tillsammans med dem, kroka arm med dem, stötta dem, så kommer de vara en påtryckningskraft mot ett talibanstyre. De kommer vara en kraft för att säkra att det som uppnåtts inte faller isär utan kan byggas vidare på. Och det är liksom ett visst hopp in i framtiden. Vi måste hitta former hur vi kan fortsätta stödja civilbefolkningen. Mm. Då ska vi komma in på kvinnors rättigheter och förutsättningarna för demokrati i Afghanistan om vi hinner med det på de 8 minuterna som vi har kvar, eller 9 kanske är till och med. Alla känner ju till att det under det förra styret var otroligt begränsade villkor för kvinnor och det heltäckande plagget burka blev ju som en symbol för kvinnors begränsade rättigheter. Nu har det ju talats om att de nya talibanerna är modernare. Och talibanerna har själva sagt att den brutalitet som kännetecknade det förra styret inte ska upprepas och att kvinnors rättigheter ska respekteras i enlighet med sharia utan att kanske specificera vad det innebär. Therese Kristiansson, du pratade ju lite om det här, men utifrån din förra resa, då, hur skulle du säga att situationen och rättigheterna har förändrats för kvinnor sedan talibanerna tog makten igen? Du pratade ju om att man själv har ändrat sitt beteende, men finns det andra exempel? Ja, men det har ju kommit ut nu till exempel att flickor som över skolklass 6 inte är välkomna tillbaks nu. Man punkterar ju då från talibanerna så hela tiden att det här är bara tillfället. Men det sa man tydligen även 96. Och att man måste se till att lösa den här situationen hur de här flickorna och pojkarna ska kunna ha separata klassrum. Det betyder att man behöver ha en lärare till. Och det finns liksom inte riktigt i Afghanistan. Jag tror att Andreas håller med på att det är ett problem att liksom fördubbla lärarna. Och då blir det flickorna som är lidande. Och nästa diskussion är då, jo visst, de ska få gå på universitetet om det är separata skolor eller man har såna gardin emellan som är ganska vanligt i Afghanistan. Men om inte man ens får gå ut liksom än till sexan så är ju liksom universitetet inte ett problem, för då kommer man inte ens komma dit förutom de som redan befinner sig i universitetet idag. Så de grejerna är ju oerhört bekymmersamt, och det man kan ju fortfarande hålla någon slags förhoppning om att talibanerna faktiskt menar det de säger, och det är ju faktiskt så att en del av de ledarna vi ser idag, som ju också var ledare då en gång i tiden, de har ju lång livslängd, om man ska vara helt krass. Men en del av deras döttrar har ju fått gå i skolan i andra länder, i Pakistan eller i Qatar och så. Kanske vissa av de religiösa utbildningar, men trots allt. Så man kan ju hoppas att det finns en förändring när det gäller just detta. Men frågan är ju då, vad är det för utbildning man får och varför man gör av sin utbildning? Är det bara liksom att sen efter det så ska man... Så det är ju fortfarande så många frågor kvar. Och jag tror att precis som Andreas var inne på, att när jag pratar med kvinnor så är det viktiga är ju att de kvinnorna som faktiskt finns kvar och har ett motstånd och vill utbilda sig, oavsett om de vill utbilda sig religiöst eller om de vill utbilda sig till något annat, att de får ett starkt stöd så att de blir en motpol. För de är ju många, många, många fler än vad de var 96 och 2001. Och till slut så kan talibanerna kan inte heller kontrollera Afghanistan om de inte har åtminstone hälften av befolkningens stöd. Och det vet de om. Alltså, det är en sak som är starkare än talibanerna alltid, och det är klanerna. Och så någonstans måste även de möta. Men de här kvinnorna och ungdomarna, för det handlar också om unga män, de klarar nog inte det helt själva, utan de behöver ett starkt stöd från omvärlden. Och då vill jag bara
flika in på en sak som ni har varit inne på tidigare, att då finns det ju vissa organisationer som har oerhört starkt förtroende. Sak är en av dem. Det finns Emergency, Läkare utan gränser och så vidare. FN är tyvärr inte en av dem. Det finns en oerhörd misstro mot FN, upplever jag, på ungefär på samma nivå som det fanns mot de militära insatserna. Och det här är ju en jättebrist som man måste ändå ta på sig ifrån FNs håll. Och ska FN ha en stark roll i framtiden för Afghanistan, för att det ska komma in ett bra bistånd, där måste man försöka jobba på det förtroendet. Mm. Andreas Stenfansson, det har ju kommit rapporter om att kvinnor har uppmanats att stanna hemma och inte gå till jobbet. Men du var inne på att kvinnor har... Eller hur ser det ut hos Svenska Afghanistan-kommittén? De som jobbar som lärare på skolor, de kvinnor som jobbar lärare och de kvinnor som är sjuksköterskor och barnmorskor, har de kunnat gå till jobbet den här perioden? Ja, det har de överlag, och det kunde de ju också under de senaste åren där talibanerna haft väldigt stark närvaro. Men det är klart att många av vår kvinnliga personal har ju också varit rädda nu de senaste veckorna, så en del har inte velat återgå. Men överlag, om vi tittar på både sjukvården och utbildningsprogrammet, så har vi de flesta som är i arbete. Sen finns det ju, som också Therese var inne på, det här liksom med självanpassningen, självcensuren och så vidare. Men återigen, i vår verksamhet så är det ju liksom förutsättningar som har rått i flera år. Så att vi har inte så många skolor. Vi jobbar ju mest med byskolor. Och vi har inte så många skolor där liksom man går över från klass 7 till 9 eller till 12, där det är blandade klasser, utan de är redan segregerade. Men ska man liksom på något sätt hålla talibanerna till svars för det de börjar signalera nu om vad som ska gälla i samhället, då kommer ju gensvaret vara, ja, men då måste vi utbilda så många fler kvinnliga lärare och så många fler kvinnliga hälsopersonal och så vidare. Alltså gensvaret från oss och från andra. Och det måste ju vara en logisk självklarhet för dem själva att ska man liksom utbilda en kvinnlig lärare, så måste hon kunna gå igenom även högstadie och gymnasie. Så att liksom den frågan som nu hänger i luften, den måste ju besvaras. Och vi trycker på, andra trycker på i Kabul just nu. Vi har ju gått ut med statements, och liksom det finns ett annat civilsamhälle idag än för 20 år sedan som trycker på kring sådana här frågor. Och talibanerna är till viss del liksom lyhörda. Mm. Sen har de sina interna spänningar som gör att de kanske inte alltid kan... De måste också värna om sin egen militanta gren, så att inte de knoppas av och blir en del av IS eller något sånt där. Jag tänker att här finns ju också en samhällskraft, en samhällsförändring man kan på något sätt åstadkomma genom att faktiskt hålla dem till svars för det de instiftar. Mm. Mycket större insatser för att utbilda kvinnor. Just det. Är SAKs skolor öppna nu? Ja, jag vågar inte garantera att alla är öppna, men vi har i vissa områden skolor, förlåt, nu ska jag korrigera mig, för nu, de senaste dagarna så har vi fått rapporter om att i 2 av 5 regioner så har vi vissa skolor som är från 7 till 12 som är stängda på grund av den här osäkerheten som råder kring vad som gäller. Mm. Men det intressanta är att andra delar så har då lokala talibanerna snarare tolkat det som att så länge som det inte har kommit någon klarhet så kan ni fortsätta som ni har gjort. Så det är liksom det var på 90-talet. Det finns alltid en mångfald av tolkningar så fort man kommer ner på det lokala planet. Så när det gäller i alla fall då barn under 12 år, så är det liksom än så länge de lokala förutsättningarna som styr om flickor till exempel också får gå till skolan? Ja, och där är i princip allt öppet, så att säga. Mm. Så det är högsta gymnasienivå som en del skolor nu är stängda. Mm. Och vi hoppas och tror att det ska kunna öppna upp så snart som möjligt. Ja. Therese Christiansson, jag tänkte på någonting som har varit ganska uppmärksammat. Det är ju då kvinnor som har varit framträdande i media och kvinnor som har verkat som kvinnorättsaktivister. Vad fick du för bild av hur situationen är för dem i Afghanistan nu på din resa? Ja, alltså väldigt många blev evakuerade. Och det är klart att det kommer bli ett stort tomrum efter dem. Och de kommer säkert många av dem agera som diaspora och hjälpa dem som är kvar. Sen träffade Mabuta Serej som är en äldre kvinnorättsaktivist, väldigt känd, och som bestämde sig för att stanna kvar trots att hela hennes familj som befinner sig utomlands verkligen kämpade emot detta beslut. Hon är ju lite äldre då och bestämde sig för att jag kan ta den här striden. Jag kan våga ta den här striden liksom vid ålderns höst. Och det är ju oerhört viktigt att en sån person stannar kvar. Och det kommer också finnas en del kvinnor som kan säkert ta stöd av henne. Sen är det ju ändå en del kvinnor som jag har sett ut och demonstrerar. Jag har kontakt med någon av dem och de är såklart oerhört modiga. Och där finns ju en blandgrupp där. En del vill stanna kvar och kämpa, precis som
Mabuta, men samtidigt så är det då andra som hoppas ju fortfarande på att evakueras. Alltså de tar den här risken med förhoppningen att de faktiskt kommer att lämna Afghanistan väldigt, väldigt snart. Så att jag tror att, precis som vi var inne på tidigare här, det är ju att de klarar inte det här själva. Och en viktig sak för dem, det är ju att media får fortsätta fungera. Nu talar jag såklart lite egen sak, men jag vill ändå liksom verkligen trycka på att även medias roll är viktig för den typen av aktivister. Och afghansk media är ju ganska ung, men och många av dem har nu blivit evakuerade på grund av riskerna. Och det är en svag mediekår som är kvar. Och det här är ju problematiskt. Det ställer ännu högre press på den internationella medien att vi fortsätter att bevaka Afghanistan och att man också sätter press på talibanerna att de inte instiftar en massa regler för oss när vi ska komma in som man gör i Saudiarabien eller Iran och så vidare. För de blickar ju såklart på de här andra islamistiska länderna. Så att ja. Tack så mycket. Ett stort ansvar ligger på media i andra länder. Vi ska runda av. Kiara Ruffa, vad tänker du är viktigast för Afghanistan just nu? Och nu får du en jättekort svar. Jag tänker att hitta en lösning som är som inklusive som möjligt. Så ganska klart denna militära insatser har inte fungerat jättebra, så vi måste göra något annat. Och jag tänker att vi måste tänka lite kreativt här och kanske FN kan vara en möjlighet nu. Och FN, inte med västern-trupp, militära trupper, men med många, många länder som kommer från flera regioner i världen. Det kan vara en jättebra sak. Och en annan sak är att bygga en professional military som är viktig inklusiv också och som är inte which is not too reliant on western powers models. Så det är viktigt också, tänker jag. Tack så mycket, Andreas Stefansson. Några få meningar, vad tycker du är viktigast för Afghanistan just nu? Just nu så är det ju att få fram cash och se till så att stödet kan fortgå liksom till rädda systemet, inte förhindra en statskollaps. Men det, på lång sikt så är det oerhört viktigt att vi fortsätter stödja afghanska civilbefolkningen i deras kamp för sina rättigheter, i deras kamp för en dräglig tillvaro, i deras kamp mot en eventuell repressiv talibanregim. Det har blivit dags att avrunda här. Jag säger stort tack till alla er som har följt seminariet och tack till er som har medverkat här. Tack så mycket.